Tack för att vi fick komma hit. Staffan Ulqvist från företaget IQMTL. Ska klocka tiden med så jag håller den. Det var ett tufft schema hörde jag, så jag ska se så jag håller den. Min bakgrund är mobiltelefonibranschen. Jag har jobbat med mätning och verifiering av mobiltelefonisystem hos operatörer och som konsult sedan 1998. Tillsammans med kollega startade vi bolaget IQMTL Sweden AB med idén att göra system och mätutrustningar eller mätsystem och tjänster som är enkla att använda och lätta att analysera resultatet ifrån mätningarna. Framförallt att man inte ska behöva vara professionell expert inom radiokommunikation eller bredband för att förstå resultaten. Så vi är ett svenskt bolag som utvecklar tjänster helt själva med egna utvecklare. Vi har hållit på sedan 2010 och vi gör system för att mäta dels på täckning, vi gör system för att mäta på hur bra röstsamtal fungerar och vi gör system för att mäta hur bra mobilt internet fungerar. Det vill säga tjänsten röst och tjänsten mobilt internet. Men idag ska vi prata om täckningskollen. Och vad är då täckningskollen? Som det låter så handlar det om täckning, alltså mottagen signalstyrka eller hur bra signal vi har i vår device, antingen om det är en router, ett modem eller en telefon. Det vi gör är att samla in den informationen och styrkan i vårt system är att vi använder helt vanliga mobiltelefoner. Alltså från hyllan direkt kan du börja mäta. Vi skapar täckningskartor med hjälp av detta med uppmätta värden. Och det blir ju i någon mening den sanna bilden skulle man kunna säga. Och på så sätt, genom att mäta på ett visst vis då, som jag kommer visa senare, så kan man skapa det här täckningskartorna och väldigt enkelt jämföra olika geografiska områden. Vilken operatör har bäst täckning på den typ av nät som jag är intresserad av. Det kan ju handla både om röstsamtal eller mobilt internet då. Vi använder sopbilar för att samla in datan då, det kommer också till. Vi har även byggt ett helt nytt system för att mäta inomhustäckning också på ett väldigt enkelt och effektivt sätt. Hur funkar det då? Som jag sa så använder vi vanliga mobiltelefoner. Och styrkan med det och styrkan i att använda det är att de flesta i Sverige vet hur man hanterar en smartphone. På så sätt blir det väldigt lätt att hantera systemet. Vi använder ett antal olika telefoner som vi låser på de olika nättyperna per operatör och placerar dem i specialsydda väskor. Och eftersom en av våra största kundgrupper är kommuner och kommuner har ju tillgång till sopbilar antingen genom egen verksamhet eller på entreprenad så placerar vi de här väskorna i sopbilarna och det finurliga med en sopbil är ju att den inte bara samlar in sopor, vilket ju är jättebra. Den kör ju dessutom alla vägar i en kommun där människor bor. På så sätt får vi någon som kör vår mätutrustning utan extra kostnad. Och dessutom får man en enorm kartläggning. En ytterligare fördel med en sopbil är att vi kan, tack vare att vi använder billiga mättelefoner, kan man egentligen använda väldigt stor volym av insamlingsutrustning. Man kör flera gånger, man kan hålla på och mäta i 2-3 månader och på så sätt skapa en väldigt bra sann bild kan vi väl säga. I och med att vi samlar in datan och medelvärdsbilder över tiden så blir det en väldigt bra karta på täckning. Hela systemet är helautomatiskt, alltså telefonerna kommunicerar med våra servrar. Vi beräknar och skapa rapporter on the fly kan man säga. Så det blir online. Du kan följa mätningarna online. Du kan se att allting funkar som det ska via ett inlogg då i en portal. Och som jag sa så är det den stora kundgruppen just nu då är kommuner. Vad kan man göra med det insamlade resultatet? Man kan göra massa bra grejer. Det givna första svaret är att man kan jämföra vilken operatör har bra 3G där och vilken har bra 4G där. Och det är ju intressant i sig över en geografisk yta att veta var finns det förutsättningar överhuvudtaget för att använda mobila tjänster. Vi kan tack vare att vi mäter på de olika näten parallellt så kan vi bearbeta datan, skapa kartor för rösttäckning. Alltså vi kombinerar 2G och 3G
Och så beräknar vi den och visar en karta på hur bra är röstfunktionen i de områden jag är intresserad av. Vi kan göra på samma sätt när det gäller mobilt bredband, alltså kombinera 3G och 4G mätningarna och se vilka områden har vi bra täckning, alltså förutsättningar för att vi ska kunna använda mobilt internet. Vi kan också kombinera ihop alla mätningsresultat såklart och skapa en total teknisk karta över en stor yta. Och det är kanske inte så intressant i Stockholmsregionen, men där vi kommer ifrån i Småland så är det en het debatt om hur skapar vi täckning i glesbygd. Och till och med man börjar prata om någonting som man kallar samhällsmaster som PTS håller på att utreda. Då är det fantastiskt att kunna mäta upp hela ytan, kombinera ihop det och se vilka områden är det som saknar täckning överhuvudtaget. Så man kan göra mycket bra grejer med den insamlade datan. Och som jag sa så är kommunerna vår största kundgrupp. Det pågår mätningar i många kommuner. Och det finns ett antal argument till varför en kommun behöver göra det. Man jobbar ju med frågor som rör kommunikation. Det handlar dels om fiberutbyggnad eller bredband till alla. Man kanske inte kan dra fiber överallt. Då är det intressant att kartlägga den mobila infrastrukturen. Man kan använda det vid en upphandling för att ha en bättre dialog med operatörerna. Man pratar om trygghetslarm och så vidare. Då är det intressant att veta den totala täckningen. Kan vi använda mobilbärare? Så det finns många orsaker till varför en kommun vill göra det här. Och det förnuliga då, och det som är riktigt bra för konsumenterna i Sverige då, är egentligen att tack vare att vi samlar in datan, kommunerna har glädje av den själva och vi möjliggör en publicering då av den insamlade informationen på en publik hemsida på www.teckningskollen.se. Där publicerar de som vill den insamlade datan och där kan alltså vem som helst gå in och jämföra i de områden som är mätta då, hur bra är täckningen. Det finns även en publik version och då är det ju mer, appen finns som Android på Google Play och laddar ner gratis så vem som helst kan mäta med sin egen Android-telefon och all information skickas upp om man väljer att göra det och publiceras på teckningskollen.se, den publika delen då. Så det kan man använda själv för om man är en har någon kompis med olika operatörer etc. så kan man göra en egen kartläggning av de områden som är intressanta. På teckningskollen.se under detaljerade kartor så finns det idag 16 kommuner som är kartlagda. Och fler är på väg. Det är valfritt om man väljer att publicera. Men idag är det i stort nästan 100 kommuner som har valt att börja göra mätningar. Så med tiden bygger man ju en fantastisk konsumentupplysningssida också tack vare de mätningar som genomförs. Se tiden. Det var egentligen det jag tänkte säga om Teckningskollen. Sen kort om Bredbandskollen och Teckningskollen. Teckningskollen mäter ju täckningen och det är ju liksom själva grunden för att man ska kunna ha mobilkommunikation överhuvudtaget. Det pågår ett projekt tillsammans med Bredbandskollen. Som Bredbandskollen mäter ju egentligen hur bra tjänsten mobilt internet fungerar. Tanken och idén är att vi har ett utarbetat koncept och ett sätt att göra det på där vi använder sopbilar för att göra mätningar. Kan vi då få ut Bredbandskollen-mätningar i samma metodik? Alltså att man samlar in data som man själv kan använda för analys och bearbetning. I ett bra analysverktyg som vi tillhandahåller samtidigt som man föder Bredbandskollens publika sidor med information om hur bra fungerar mobilt internet så är ju det också en fantastisk lösning tycker vi. Och det håller vi på att jobba på just nu då med lite pilot, det är under pilottestning då. Så kanske i Q1 nästa år att man kan ha någonting framme där man kan börja använda det då kommersiellt. Precis så. Och där kan man ju, nu är det bara ett testskott där vi har kört en väg. Det som är bra med Teckningskollen och som är bra med Bredbandskollen är att man mäter på alla nät samtidigt. Så då blir ju jämförelsen också mer rättvisande. Framförallt när det gäller att man mäter på tjänsten.
Ja, det var det jag tänkte säga. Höll jag tiden? Ja. Ja, härligt. Toppen. Så gå gärna in på teknikskolan.se, ladda ner appen och prova. Tack.